3171 eller 4151. Ja, det var sant. Som ni ser här, det finns fyra olika figurer. X kronor i kaffe, 2x, två gånger kaffe är mackans pris. Och kaffe, 5 kronor mer än kaffes pris är bakans. Och sen 7 kronor mer än kaffes pris är ljusens. Okej? Okay? Musfrölla kostar lika mycket som ett glas ljus. Så de kostar lika mycket. Har vi A där nu då? Har vi 2x är lika med x är därmed 7. Så om vi gör x till 0 så subtraherar vi båda led med x, har vi x är lika med 7. Så kaffe är 7 kronor. Och sen 14 kronor är inte lika med. Det här är kaffe. Och det här är ostfralla. Okej, vi tar B. En kaffe och en ostfralla kostar lika mycket som ett glas ljus och en havrekaka. Så har vi en ostfralla, en kaffe, x, och därmed 2x. Kostar lika mycket som ett glas ljus, x, och därmed 7. Och en havrekaka, x, och därmed 5. Så har vi 3x, är lika med 2x, vi samlar alla x då, och därmed 12. Så om vi subtraherar båda led med 2x därför att den är mindre, så den här blir 0. Så har vi x är lika med 12 kronor. Vad är det här? Kaffe. Eh, 2x är lika med 24 kronor. Och då ostfralla. Vad blir det kaffe, vad blir det kakan, havrekakan, då blir det 12, det är 17 kronor, havre. Och vad blir det ljusen då? 19 kronor är ett glas ljus. Ja, ska vi titta på C. En kaffe och en havrekaka är 8 kronor billigare än. Så har vi en kaffe och en havrekaka. Är billigare än, 8 kronor billigare än ostfralla. Ostfralla är 2x. Och då, och glasius. Och därmed x, och därmed 7. Och det billigare betyder att den här, de inte balans just nu. Den här är billigare än den här. 8 kronor billigare. Så att göra balans så jag måste sätta in 8 där. Det går också att göra så här. X är därmed 5. Är lika med 2x är därmed x. Och därmed 7. Så tar jag med 8. Därför att, ja, just nu är det dyrt ju. Så jag må, för att det blir balans så jag måste ta, få bort 8. Men jag ska lösa den första. Och sen läser jag kanske den andra senare också. Så har vi 2x. Addera med 12. Nej. 13. Är lika med 3x. Addera med 7. Så den här. Den här är mindre så jag ska vi flytta. Genom att dividera anisotrar med 2x. Den är 0, så har vi 13, är lika med x, är därmed 7. Om vi sätter båda led med 7, så x är 6 kronor. Nej. 6 kronor. Så hur mycket kostar ostfralla?
Etol Krunur. Ostfrala. Säg öst. Nej, det ska vara ost. Aj, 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 aj. Ni får ursäkta mig. Vad tänkte jag då? Det är inte öst. Det är ost. Okej. Ostfrala ska vara. Det är inte öst. För ursäkta mig. Men så när jag kom på i slutändan där ostfralla. Okej. Okay. Ostfralla. Det är grön. Och sen havrekaka. 6 plus 5 är 11 kronor. Havrekaka. Och sen just då. 6 plus 7 är det 13 kronor. Ljus. Så. Jag har inte. Här har jag kaffe och ostfralla har jag. Men i A har jag inte gjort det. Så vad blir det? Ostfralla är 14 kronor. Havrekaka är. Det är 7 plus 5. Det är 12 kronor. Havre. Havre. Kaka. Och sen. 7 plus 7, det är 14 kronor också. Som är ljus. Så.